Hola, ¿cómo estás? Jo, men senare på er och välkomna tillbaka till ny video på min kanal. Vad roligt vi ska ha idag. Idag ska jag testa olika alternativ på mat och snacks och så här nyttiga alternativ versus onyttiga. Och sen så är det så här, okej, okay, vet inte om man kan lägga värdering i nyttigt, onyttigt, för vissa är så här bara sockerfritt och vissa är mer kalorisnåla. Så att utan att lägga någon värdering, bara så jag ska se, smakar det någon skillnad på de här? Den här som är jättemycket mindre kalorier i och den här som är jättemycket mer kalorier i fast socker. Så att jag vill inte, jag känner om det är stötande så är det triggervarning här nu. Och jag har min assistenta Ebos Lobos som håller på och lägger upp. Så att jag inte kan se, för att så här, jag tänker att jag ska också gissa vad är vad. Så att det inte är så här. Okej, då har vi den här här och den här här. Jag tycker typ ändå att den här är god. Jag kommer liksom inte veta vilken som är vilken, för att de här produkterna ser exakt likadana ut, förutom typ någon. Och sen så får ni också trycka på like om ni vill att jag ska göra fler såna här testvideos, fast kanske andra grejer. Vad skulle man kunna göra mer? Dyrt, billigt. Ja. Ja, det finns ju massa såna här grejer som är ganska kul att köra. Och så jag ser ut som en kärring idag. Ahaha. Okej, ska vi börja bara då? Ja. Jag blir som ett barn när det jag är sånt här. Jag ställer två så här då. Det är otroligt lika ser jag nu. En Snickers. Och en Nix. Som är peanut and fudge. Och det är ju det Snickers är. Exakt. Kolla. Det ser ju typ exakt likadant ut. Okej, okay, varsågod och kör. Första. Jag känner nog direkt att det här är Snickers. Men, ska se. Det är nog stor skillnad. Berätta, vad är skillnaden då? Svårt att säga. Den här kalorisnåla, den är ju, alltså den funkar ju verkligen om man känner såhär att jag vill inte äta socker. Den smakar fortfarande lite choklad som man fick i julkalendern när man var liten. Billig choklad. Ja. Ja, fattar. Men jag vet inte om den här chokladen är billig. Jag är helt säker på att det här är Snickers. Det är det. Ja, bra. Det är rätt. Annars hade det varit helt... Wow. De här vet jag heller inte vilken som är vilken. Nej, en sockerfri. Och massa vitaminer i den här. Det är förmodligen i den här också. Men det här är så här. Added vitamins. Och det står såhär 3 kalorier på den. Ja. Skål. Det är någon färgskillnad på de där. Jag känner ju direkt igen. Gör du det? Ja. Det här tror jag är god morgon. Mm-hmm. Den som är onyttig, socker i. Den här smakar lite bäst. Och det gör ju citrusfrukter. Jag fattar. Den här smakar bara sött och lite kemiskt. De har liksom så här framställt den här så här. Det här är typ vatten med smak. Ja, det är inte pressad frukt. Nej. Nej. Men det här, märker man det här. Wow, det blir väl så här. Det är pressad frukt. Den här är så här fyllig i smaken. Det är rätt igen. Det är det. Det blir macka. Det här är kul. Alltså det här var det snålaste smöret jag sett i mitt liv. Alltså personer som smörar sina mackor så här. Det ska vara ett jämnt, tjockt lager. Jag hade fått skit om jag smörade för mycket. Nej. Det här visste jag inte ens fanns. Sockerfri lingongrova. Nej, det står bara mindre socker, så det är nog fortfarande socker i. Okej. Och vanlig lingongrova. Det här heter lingongrova special, mindre socker. Ja. Då börjar vi. Skål. Mm. Alltså, lingongrova med lingongrova. Är så gott. Mm. Rai. Smakar vanlig lingongrova. Så att om det är det, då känns det som att då måste jag verkligen smaka så här. Det här då är det här socker. Alltså jag måste verkligen känna tydlig skillnad. Ja. Mm. Är det tydlig skillnad? Det här var lingongrova, det här var mindre socker. Hur känner du, vad är det som skillnad? Men är det rätt? Ja, det är rätt. Jag kände att den var söt. Den här smakar lingongrova, men inte söt. Det är den här söta smaken som också är såhär, lingongrova. Ja, den är mysig. Ja. Det var rätt. Ändå att du hade så lätt för allt det här. Ja, det är smaklökarna. Får använda samma sked till båda här. Xiaokoli pudding. Får vi se om du känner någon skillnad. Ja. Ja, du mixar runt dem nu. Gör inte det. Varför inte? För att jag har ställt dem. Alltså vad fan? Jag tror jag vet vilken skeden står i. Vet du varför? För jag kände att jag såg lite att ena wobblade lite. Och då tänkte jag direkt, jag tror jag vet vilken det är. Men du har ingen aning om hur jo, de wobblar. Jo, för jag äter ibland den där. Ja, jag fattar. Skål! Mixa hon med mitt. Oj. Inget gott. Jo, alltså så här, jo det är gott. Ja. Men jag tog en så stor tugga. Ja, smakade det var bara... Den här har ju proteinsmak. Så sjukt hur man bara, det här smakar protein. Hur fan vet man det? Men smaka på den andra då. Inte gott, men den är sötare. Och jag gillar sött, men konsistensen. Det här är kossan.
Det här är proteinet. Det är rätt. Yeah. Det känns också som att den här med kossan är ju wobbligare. Så man tänker att pudding är så här dallrig liksom. Ja. Jag skulle ändå välja den här. För ja. Konsistensen är trevligare på den här. Ja, det är mer som chokladmos. Ja, plus att jag får protein. Ja, jag fattar. Sked med sallad och hamburgdressing. Vi behövde ha något grönt. Nej. Rhode Island. Rhode Island, aha, okej. Okay. Exakt, jag behövde ha någonting gott till. Jag kan inte bara äta sån dressing. För då finns det två alternativ här på Rhode Island dressingen. Det här visste jag inte ens fanns. Vanlig Rhode Island och sen fanns det Rhode Island lätt. Mindre fett typ och mindre alltså kalorier. Då kör vi. Smakar precis likadant. Jag tror att jag kunde se vilken som var lätt. För att jag såg nästan att den ser lite rinnigare. Den här var lätt. Det stämmer. Alltså yes! Det här var ju, jag har ju aldrig fel ens. Är det sjukt? Men då finns det ändå en skillnad. Ja gud ja, verkligen. Ja. Det är exakt. Mig lurar man inte. Alltså alltid när det är nyttigare alternativ. Eller sockerfritt eller någonting. Jag vet inte varför, men det är väl dyrare att ta fram på något sätt. Så de är alltid mycket dyrare. Ja. Den här tror jag kostar 10 kronor mer än den här. Så det får man ha i åtanke. Ja. Det är dyrt att vara nyttig. Alltså det här vet jag. Det här kan jag inte fuska mig fram. Alltså genom att se. Skål. Mm-hmm. Men gud! Är det skillnad? Ja, men jag kan inte se vilken det är som är socker i. Okej, okay. Det här, Ebba, är socker. Det är rätt. Det är rätt. Det är helt sjukt. Visst. Det är skillnad. Ja, vet du vad det är? Den känns fylligare än socker. Den är inte lika god. Vet du vad jag känner med den med socker? Man känner att det blir äckligt i munnen och på tänderna. Det känns som att man känner hur det lägger sig, alltså beläggning. Pepsi Max for the win for me. Men ibland kan jag få så här, faktiskt när man är på restaurang så får man så här, vi har bara Pepsi. Kan jag tycka lite gott när det smakar så jävla sött och sockerigt. Ja. Bara, Werthers original. En sockerfri Werthers och en sockrig Werthers. Är det här. Vet inte vilken som är vilken, men cheers. Det tar en liten stund att fisa. Mm. Den var väldigt god. Smakade som en vanlig Werthers tycker jag. Jag känner direkt att det här är sockerfri. Mm-hmm. Vad är det som gör att den är sockerfri? Konsistensen är mindre klibbig. Och det var inte lika sött från början. Men sen för ett tag så bara, jättegod. Men hade jag rätt? Ja, du hade rätt. Mm. Jag ska fan smaka den också. Mm. Smaken var verkligen densamma. Men konsistensen var lite annorlunda. Mm. Ah. They have succeed. Jag ser direkt vilken som är vilken. Ja. Det är jordgubbsaft. Dessa två, Bob's jordgubbsaft och Fun Lights strawberry. Och jag tycker mig se direkt att den här är den och den där är den. Cheers. Usch, den där var ingen god. Var den där? Nej. Nej. Den här är mycket godare. Den smakar lite surt. Alltså det låter inte gott. Men den smakar lite, den här smakar lite unket. Unken jordgubbe. Alltså, jag vet ju hur det här smakar. Jag tycker aldrig att den här saft är speciellt god. Nej. Men det är ju väl typisk jordgubbsaft. Väldigt söt. Den här färgen dock. Jag vet. Den skrämmer mig. Ja. Den där färgen hade man gärna velat ha. Men de här ser man ju vilken som är vilken, men... Sour cream onion. Fan, vi skulle bara köpt en stor påse. Ruben hade blivit så glad. Ja! Linschips. Och det här ser vi ju direkt att det är olika. Men det är sour cream onion och de här är så här 40% mindre fett. Och ska vara liksom... nyttigare för att det är linser. Så jag tänker att jag kan ändå så här avgöra smak. Jag tycker ju båda de där är väldigt goda fast på olika sätt. Ja, jag med. Krispigt. Nej, alltså det här var en dum idé. Varför? För att de är goda på varsitt sätt. Ja, verkligen. De är väldigt olika. Det är inte samma sour cream smak känns det som ens. För att de där Estrella är ju liksom sour cream, hedlig jävla sour cream. Och de där är liksom mer krispiga på något sätt. De här smakar ju skoldisco. Ja. Och de här smakar typ, lägger fram i en liten skål, fyller upp halva skålen och ett glas vin. Då har vi glass. Mm. Cola havssalt och sea salt caramel. Den ena är från Sia, Abip. Och den andra är från Nix. Abip. Vi kör igång direkt.
Mm. Här smakar glass man köper vid en liten kiosk vid stranden. Fan, ja. Det var så gott. Okej, den här. Jag känner direkt vilken som är vilken igen. Det är så otroligt lätt. Ja. Men är det inte den här sockerfria smaken som alltid kommer in liksom? Mm. Hela tiden. Det är liksom sött, men det är också inte sött. Ja, den här är nix. Ja. Det är det. Okej, vad har vi kommit fram till idag? Att det är skillnad på smakerna, det tycker jag. Men så kan man vara så här, vad är värt? Ska jag betala dyrare peng för sockerfritt? Eller vill jag ha, är det mer värt att ha sockerfritt? Alltså ja, ni förstår. Man får ju välja sina strider. Ja, det var allt jag hade för er idag. Ni får gärna kommentera vilka fler så här smakar olika grejer ni vill testa. Så ska jag göra det. Tack för att ni har kollat. Hej då!